Ja, då har vi lite förberedelse här inför kräftskivan ikväll. Och här börjar gästerna församla sig. Ja, och där är en glading som ska försöka byta om. Ja, jag ska gå runt och titta här så man kan få lite stämning. Ja, det tycks som att det är lite lugnt hittills, men det kommer till lite mer högt i taket så småningom. Ja, ja, så är det. Det är dags för bira allaredan, hur det här ska sluta.